Oh, Sonne da. Aha. Mal wieder. Roof of the Dead Players. Ja, erklär mal ja mal genau. Und wie Was about wo? Vampire was davon? Springen wir mal. Ah, Evelyn. Diamant, ja. Was hat denn Not noch halt an. Vorwahl zu hiervon? Ja, du warst aber Sitten. Harry in hiervon. Oh. Dann ja gleich ein anderer. Wie fassen wir mal meine Hütte? Ja, fast. Erst einmal vor Störer Löwe. Yeah. Das mal wohl. Push here to start the games. Und da auch mal drei paar Knappen, also. Internet. Wenn man da rein. Eine Abspunk. Wir öffnen da. Drei paar Knappen noch. Ah, der hat Tode. Rechnen wir nicht. Ah. 3, 2, 1, go! Go. Skulle vara kul att köra den här med flera personer. Får bjuda över någon. De som... Vi kan ju... Lägga ut någon video eller någonting på YouTube och fråga våra prenumeranter. Då kan Eller... vi typ filma den här då. Sicken Kolla tur att bara. jag redan gör det då. Aha. Du säger aldrig till. Nej, det är roligt. Nej. Jag vet ju aldrig, jag säger alltid att du ska göra det. Men gör du redan det. Då blir det alltid så här. Inte kul för mig.